billiga farmar. Det billigaste land i Förenta Staterna är regeringens land som bortskänkes till verksamma nybyggare. Män eller kvinnor kunde erhålla 160 acres land genom att bosätta sig där i 5 år och ytterligare 160 acres genom att plantera 10 acres med skog under 4 år. Det är sant att Amerika, i synnerhet de västra staterna, erbjuder grovarbetaren hundrafalt större fördelar än Europa. Men arbetsamhet är också grunden till all framgång och välmåga där. Hagerik Olsson och hans hustru Ål Lisa Persdotter utvandrade år 1888 från Leksand till Nordamerika. Hagerik var 64 år gammal och hans hustru 11 år yngre. Till skillnad från många som lämnade Sverige av ekonomiska skäl var Hagereks familj ganska välbärgad. Så kom i jordtycket, väl is jordtycket, här it is, givet mig. Hur kom det sig att Hagereks stora familj lämnade Siljansbygden för en framtid i ett land som man visste så lite om? Vad drev dem att söka sig så långt från hemmet? Kvar i Sverige blev endast 2 av de 11 barnen. Efter moget övervägande gick Hagerik i påskveckan 1888 till prosten för att begära flyttningsbetyg till Nordamerikas förenta stater för sig och sin familj. Den 26 började resan till Amerika. Jonas skjutsade oss till insjön. Det var rysligt pulsigt så att det nätt och jämnt gick att komma fram. När vi började komma framåt insjön till började det bliva folk ut efter vägarna som om det var söndag, åkande i långa rader. Så att vid insjöns station vart det så fullt av folk att hälften inte hade rum i väntsalen. Det var mellan 70 och 80 som stod utanför. Alla såg glada ut förut, men när tåget började gå tror jag inte det fanns ett öga som var fritt från tårar. Men när det hade gått en stund började man torka bort dem ur ögonen. Och man får slå hemmet ur tankarna när man ska åka till Amerika. Den 27, andra dagen, från Filipstad klockan 6:25 på morgonen. Hela dagen for vi genom kala berg och djupa dalar och snöade gjorde det hela dagen. När vi kom till Göteborg var hela tåget fullt av emigranter, så det var inalles 300-400 och det var bråkigt att åka på tåget när det var så fullt. Och helst som det var några orediga som ville ligga. Vi kom till Göteborg klockan 7:38 på kvällen.
Klockan ett på eftermiddagen lyftades ankar och det bar av. Det var mycket is och tjocka vi for igenom den första natten, så att båten stannade ibland. Den 31 på morgonen var det klart väder och sjön var ren från is. Det blåste så att sjön började gå bra hårt, så det började bli sjukt folk på båten. Nästan alla emigranter började att rapa över hakan. Vi var omkring 800 emigranter, så det var en riktig smörja. Jag må nämna att det var klen ordning både med mat och annat. Maten var så dålig att om man inte hade haft mat med själv, så hade man säkert fått fasta. Vi landade i Hull klockan 9 på eftermiddagen, men vi fick inte gå av för den andra dagen. Den andra på morgonen fick vi gå i land. Det kändes som om det gungade, och det kändes så i flera dagar. På eftermiddagen var jag i sjömanskyrkan en stund, medan jag skrev brev och skickade hem. Jag gick mest hela dagen, och efter gatorna strömmade folk, och bland annat trasiga pojkar som hade borste och blanksmörja, och gick och ville blanka skorna för 5 pence. Det tåget jag åkte på gick från Hull klockan 3 på eftermiddagen. Det var det nöjsammaste på hela resan att åka genom England. Att sitta inne i kupén på beklädda bänkar och få se det sköna England som liknade en trädgård hela landet. Det var då grönt på marken och det hade börjat med vårsådden. Klockan 9 kom vi till Liverpool. Vi besåg den vackra staden med dess rörliga liv på allt sätt. Så gick vi och spisade kväll och sen till emigranthotellet. Där sov jag gott hela natten, det bästa sen jag for hemifrån. På morgonen blev vi utkommenderade att få frukost klockan 7. Samt sen på en annan plats där vi i droskor färdades till hamn. Där stod båtbetjäningen i alla hörn och vinklar och bara ropade "Go on!" Fast trängseln var så stor så att man ingenstans kunde komma, annat än med strömmen. Så skulle vi intaga våra granna hytter, men var vi blev oss snopna. Ty vi fick bås att gå in i som mera liknade fågelburar än människoboningar. Hur är det med mina äppelträd? Skulle tycka om vi ville plantera dem ordentligt på något tjänligt ställe och sköta dem väl nu när vi fått bättre rum omkring gården. Så stod vi i New Yorks hamn efter 200 timmars sjöväg. Klockan var 11 när vi landsteg och i Castle Garden och vi fick gå fram i en gammal gång in i sänder och uppge våra namn och byta om biljetter. Sedan gick vi upp i staden ett stycke och fick oss kvarter. Vi tog in på svenska emigranthemmet. Det kostade 25 cent för natt och fin mat för 25 cent målet. Vid pass klockan 8 sattes tåget i rörelse och så bar det iväg med ordinarie tåg mot västern. I kupén fanns allt vad det fordrades för att fortsätta obehindrat. 4 lampor upplyste kupén. 2 kaminer för värmens bibehållande. Ett fat dricksvatten, klosett. Samt god sittplats för 60 personer. Landet är bördigt, inga stenrösen eller något myrland, utan bara släta marken. Hageriks första hem i Minnesota var ett enkelt blockhus, hastigt uppfört av obarkat timmer. Så låg de där, nybyggarnas hus, utkastade på den vida gräsprärien. Tankarna gick ofta tillbaka till landet man lämnat.
Nu började det mödosamma arbetet att bryta land. I det nya landet levde Hag-Erik av vad jorden gav. In i hög ålder arbetade han hos en son som blivit farmare i Minnesota. Många av hans barn skaffade sig däremot andra yrken. Ett par av sönerna blev skräddare, en grundade ett bageri. I arbetet på åker och äng bar han sin bibel med sig och stannade ofta upp och undrade över sin och de andras framtid i Amerika. Den tiden var brådast i höbärgningen. Vi var 15 man där, 3 slottermaskiner. Jag körde en. Däremellan körde jag hövagn. Man får ett visst arbete var och en som man får hålla sig till så länge det räcker. När jag kom ut från hospitalet arbetade jag på smältan en tid. Var deras smältan sysselsätter omkring 700 arbetare. För det mesta blott sämre folk, även en god del av svenskar, vilka super och för ett oordentligt liv. Allt de tjänar går till bir, fast de kan ha $3 om dagen. Har bra betalning, men får också göra skäl för den. Stora tvättar, all kokning och disken, stort hus att sopa och damma och tvätta och hålla i ordning. Tack ska mamma ha för tuppkådan som jag fick av Kristin. Ni kan inte tro hur glad jag blev att se henne. Dalkararnas erfarenheter av skogsarbete gjorde dem eftertraktade. Det behövdes starka män som kunde hantera yxa och såg. Livet i skogsarbetarlägren krävde fysiska och psykiska krafter, men kunde också ge goda förtjänster. Det var stor tillgång på hjortdjur, varg, björn och lo. Några leksandskarar lyckades under perioder av ekonomiskt uppsving dra nytta av de goda tiderna och etablera sig som byggmästare.
De tog gärna arbetskraft bland sina gamla sockenbor. En del hade ett arbetskontrakt på fickan och reste över på en biljett som var betald av arbetsgivaren i Amerika. Kvinnornas drömmar om Amerika, blev de besannade? Fick de sina efterlängtade hattar som förvandlade dem till amerikanska ladies och ett liv fjärran från bondpigans slit i det gamla landet? Flickorna här är som fina fruntimmer hemma. Man grundade svenska församlingar efter mönster från hemlandet. Präster togs från Sverige eller fick sin utbildning inom Augustanakyrkan, den svenska lutherska kyrkan i Amerika. Andra blev predikanter inom olika samfund. Kyrkan betydde mycket i det vardagliga livet. Det var ett ställe där man träffades. Där inrättades söndagsskolor och där hölls det svenska språket levande. För den här dalkören gick det bra. Efter lyckosamma år som byggmästare och bonde återvände han till hembygden och uppförde ett hus i amerikansk stil, helt olikt de faluröda kringbyggda gårdarna i byn. För andra gick det sämre. En del kom bort där ute, hörde aldrig av sig och dödförklarades. Jag har läst samma underrättelser att berätta för er. Er son Lars Eriksson har fått flytta hem till landet där ovan. Han blev genom en olyckshändelse dödad i en gruva i en liten gruvstad som heter Salina. Vi får omtala att Herren behagade hädankalla från detta livet våra älskade barn Karin och Erik. Genom hårt arbete och idoghet fick invandrarna i allmänhet det allt bättre. Som väl är det så väl inrättat så vi har gas i husena och vattenledningar såväl inne som utomhus att vattna med. Vattningen sker genom kautschukslangar. Thank you.
när det är sommar och vackert tänker jag allt många gånger om jag finge vara i fäbodarna hemma i några dagar åtminstone. Allt bättre ekonomiska möjligheter gav utvandrarna medel att resa på besök till Sverige. Återseendets glädje var stor. Amerikabesöket omgavs av ett skimmer. Den hemvändande hade lyckats där ute, blivit en riktig amerikan som kanske blandade engelska ord i den gamla dialekten och hade både guldkedja och klocka. Men blev besöket ett svar på allt det man längtat efter i ensamheten i det nya landet? Reste svensk-amerikanen hem eller bort? Hage Erik Olsson fick leva ett långt liv. 1915 avled han. Sina sista 27 år levde han i Amerika. Här såg han nya generationer växa upp och bli amerikaner. Med dem skulle mycket av det svenska försvinna. Om Hage Eriks tankar om utvandringen till Amerika vet vi ingenting. Blev livet där ute vad han och de övriga utvandrarna drömde om?